Ja, då drar vi igång. Ett härligt myller och goda samtal har vi. Det är det här är till för. Jag tycker det var helt fantastiskt när jag själv kom in idag. Någonstans runt 7:30 och tänkte nu är jag nog först. Men det var fullt med folk här uppe som redan var igång i fantastiska diskussioner. Det var otroligt mycket energi. Fantastiskt kul att se. Att vi träffas och nätverkar och delar med oss och gör bättre saker tillsammans. Hjärtligt välkomna hit till Skanska och vår frukost som idag kommer att handla om temat energi. Ett ämne som är hetare än någonsin, får vi säga. Vi har en uppsättning med en fantastisk gäng talare. Vi kommer starta med Per Holm från Energiföretagen. Politikexpert, ansvarig för klimatpolitik på Energiföretagen. Innan dess jobbade du en längre tid på SABO, jobbade med Sveriges allmännytta och bostäder. Gedigen erfarenhet inom energi. Sen har vi Lina Kinning från Svensk Vindenergi. Ansvar för utbyggnaden av den havsbaserade vindkraften och jobbar med de frågorna på Svensk Vindenergi. Tidigare på olika departement, miljö- och infrastrukturdepartementet. Och sen har vi Emelie Pettersson från Skanska, en av våra fantastiska hållbarhetsexperter som stöttar oss i de projekten vi gör. Och med en bakgrund från Malmö stad. Så ett mycket intressant förflutet. För oss handlar det mycket om det här. Vi vill bygga ett bättre samhälle. Det är därför vi vill ha de här samtalen. Det är därför vi på Skanska fokuserar på just energi, klimat och hållbarhet. För att göra det måste man göra tillsammans. Och man måste sätta tuffa mål. Och man måste jobba med utveckling och innovation. Det är det jag gör. Jag är innovationsdirektör på Skanskas kommersiella utveckling i Norden. Och jobbar mycket med de här frågorna. Så att den här tjejen på den här bilden ska kunna växa upp i den värld som hon förtjänar att växa upp i. Då måste jag ta ansvar och göra rätt saker för att det ska bli så. Men vi är inte de enda som sätter mål på Skanska. Det har vi på Sverige, i Sverige gjort. Vi har satt tuffa mål, det vill säga att vi ska ha en helt förnybar energiproduktion 2040 och vara net zero i energisystemet 2045. Det är ganska snart. EU sätter också mål. Inte lika tuffa kanske som de svenska, men det finns mål också för hela EU på det här området. Och det tycker vi är jättebra. Då finns det någonting att jobba mot. Men det går lite långsamt, kan man tycka. Men det hände någonting för lite drygt ett år sedan som har gjort att vi nu ser att det händer otroligt mycket inom energisidan. Inte minst från EU. Repower EU var ett initiativ som var ett svar på Putins invasion av Ukraina. Där EU nu inser att ett av våra viktigaste stridsmedel vi har det är att strypa det beroende vi har av gas från Ryssland. Så EU lanserar ett gediget och stort paket för att kunna ha den här kraften att jobba mot Ryssland och den ryska exporten av naturgas. Och det handlar framförallt om att spara energi först och främst. Det finns jättepotential att bygga bättre byggnader, driva driftarna bättre och spara energi. Det är liksom nummer ett, spara energi först. Sen handlar det om att producera mer grön energi. Det pågår en grön energiomställning i Europa, men det måste gå snabbare. Så vi ser en mängd initiativ för att öka den takten som det här sker på, vilket är fantastiskt bra. Men sen framförallt, diversifiera de energikällor vi har. Det blir ganska tydligt att vägen ifrån kol och kärnkraft till Tyskland skulle gå via Nord Stream-ledningarna med naturgas från Ryssland. Det funkar inte. Energi handlar om en treenighet, en triangel där kostnad är en del. Klimatavtrycket är en. Men det finns också en säkerhetsaspekt. Och den var inte helt uppfylld i den övergången som var. Det vill EU nu göra någonting åt. Så man har lanserat Repower EU, men det kommer också andra direktiv som påverkar oss på Skanska, men också hela det samhälle vi lever i och alla vi aktörer som är här idag. Ett annat direktiv som håller nu på och som faktiskt gick igenom EU-parlamentet för ett par veckor sedan och som nu förhandlas med medlemsstaterna är The Energy Performance of Buildings Directive.
otroligt intressant läsning tycker jag. Nu ska det här förhandlas med EUs medlemsstat. Vi får se hur mycket som blir kvar av det när det kommer igenom den processen. Men man pratar alltså nollemissionsbyggnad i byggmiljö från 2030. Och nollemissionsbyggnader rätt igenom hela EUs bildningsstock 2050. Här händer otroligt mycket som vi alla måste bevaka. Boverket bevakar detta och inväntar nu i revidering av BBR detta direktivet för att se till att det svenska direktivet kommer att stämma överens såklart. Det kommer också ett nytt direktiv kring Energy Market Design. Våra energisystem måste anpassas för det nya normala, den nya gröna energiproduktionen och konsumtionen i våra respektive länder. Det här påverkar oss på olika sätt. Samtidigt som vi också ska elektrifiera mer och mer i våra samhällen. Det här kommer vi få lyssna till idag. Så jag välkomnar först upp på scen Per Holm som kommer prata om, jag vet inte vad. Nej, men så är det. Det kommer ge sig. Har ni hört det grekiska ordspråket talat om ett eget badkar på scen? Nej, inte jag heller. Varsågod. Tack. Då kör vi ner, hörni. Per Holm är ansvarig för klimatpolitik på energiföretagen. Så företräder alla energiföretag i Sverige, liksom producerar el, distribuerar el och så vidare. Så att alla som betalar en elräkning betalar lite av min lön. Tack för det. Nu kör vi. Sveriges elbehov 2045 då. Hur ser det ut? Det är det vi ska prata lite om idag. Det kommer gå jäkligt fort. Men vi tar frågorna i efterhand där. Superbra. Här har vi sett fantastiska tidningsrubriker sistone, nästan varje vecka. Ny batterifabrik i Göteborg. Massa jobb. Fossilfritt stål utan kol eller kol utan stål. Jag kommer aldrig ihåg vilket det är. Superspännande såklart. Grym satsning i Norrland. Fasta pengar. Tunga transporter elektrifieras. De bygger sina elektrobränslen. De gör alltså fossilfria bränslen till flyg och båtar till exempel. Uppe i Övik och Sundsvall, kanske Umeå också. Och Ebba Busch var med på den här konferensen när LKAB säger att vi har mer än 1 miljon ton sällsynta jordartsmetaller här uppe. Vilket driv det är den svenska industrin och näringslivet. De ser fantastiska möjligheter i den här klimatomställningen som vi är inne i. Det här är möjligheter. Det här ser liksom vi som Sverige att det är en massa arbetstillfällen. Och man vill förlägga sina investeringar här. Visst är det kul? Ja, men verkligen. Nu vill jag varna er hörni. Mina kommunikatörer på stället jag jobbar, de sa så här, visa för fan inte den här bilden. Men jag sa så här, men det här är en så grymt smart publik så jag gör det ändå. Det är den här bilden som kommer från Energimyndigheten som visar 2021 vad som kommer in i Sverige med olika liksom, bränslen och energibärare och som vad som används här borta till höger. Och de som jag har ringat in med de här orangea halvcirklarna, det är ju de fossila bränslena som ploppar in här. Nära 120-125 terawattimmar som vi använder idag. Till 2045, då ska de bort allihopa. Då förstår ni att det här är en i grunden förändring av Sveriges energisystem. Kanske, förstår ni. Jobbig bild. Men det är väldigt, väldigt mycket av det vi använder idag som ska bort. Och det är liksom poängen. Vad är det här? Jo, av de här så är ju 12 av de här alla 125 terawattimmar. Det är kol som används framförallt till stålet där uppe. Och om man liksom ploppar ihop det här och stoppar in det i Globen, eller Avicii Arena som det heter, så krävs det faktiskt 5,5 stycken för att få plats med alltihopa. Så mycket använder vi per år. Ganska mycket va? Och nu kommer vi till min tankbil här. Som jag, ni ser, jag kört ganska mycket med. Den är lite luggsliten. Det är så här, titta på allt bensin och diesel vi har i Sverige. Så får det plats i 431 000 sådana här stycken. Det som vi använder årligen. Och det säger inte er så mycket. Men slår vi ut det per person så är inte det här ett badkar, utan det här är en full tank i en större bil. Och tittar vi på hur mycket vi använder per person år så är det 17 stycken sådana här badkar med bensin och diesel. Per person. Fulla med bensin och diesel. Är ni med på hur mycket det är då? Så det är inget badkar utan det är en full tank. Och det här ska bort. Precis som de här Globen då. Vad betyder det här? Jo, plockar vi allt koldioxidet som vi inte ska släppa ut 2045, bubblar ner i sjön Roxen som ligger här vid Linköping, så kan vi göra bubbelvatten av 14 gånger av den här sjöns storlek. Så mycket är det.
Ja, men då fattar ni storheterna, alltså vad som ska hända till 2045. Det är inte någon liten historia, eller hur? Så det är klart att det kommer hända saker. Och det som man säger då, att men för att göra en omställning, vi måste stänga ut de här fossila bränslen, alla badkarnarna och Globen ska vi plocka bort också. Och då landar vi i 330 terawattimmars elanvändning 2045. Och då är det dels då den här omställningen av den befintliga industrin, av fordonsflottan, men också den här nyindustrialiseringen som är så otroligt spännande. Den är ju supercool, eller hur? Vad är det för tillkommande elanvändning då? Jo, största tunga punkten, det är ju gruven eller järnet, framförallt järn och stålet då, som plockar nära 115 terawattimmar av de här totalt 330 då. Transportsektorns omställning till 30 terawattimmar. Vilka är här har el- eller hybridbilar i Köpenhamn? Ja, men ni ser ju själva. Det här pågår ju här och nu när vi sitter. Det kommer till 30 där, till transportsektorn. Grön konstgödsel, superspännande. Vi ska inte ha konstgödsel från Ryssland, vi gör det i Sverige istället. Med vätgas och koldioxid från bilen, alltså förbränning av biobränslen. Batteriproduktion 2 terawattimmar. När vi gjorde den här så var det 2 terawattimmar. Om vi hade gjort den idag så hade det varit större. Det händer ju saker nya tiden, hela tiden. Elektrobränslen 3 terawattimmar, kan bli hur stort som helst också. Massa papper, vi vet inte hur mycket de kommer att använda i framtiden. Det släpptes en rapport igår, eller förrgår, av SKGS heter de. Där de pratade lite om att det kommer att öka där också. Raffineri i kemibranschen, de har inte sagt riktigt. De har ju rätt mycket, både fossila bränslen och fossila insatsvaror till sin produktion. De har inte sagt riktigt hur mycket el de behöver i framtiden för att kunna stänga ut de här fossila bränslena. Här kan det öka också. Sen har vi de här sällsynta jordartsmetallerna. Så blir det 330 eller mer eller mindre? Ja, vi vet inte, men det kommer bli rejält mycket mer än idag. Det kan vi vara tydliga med. Och vad innebär det här för våra elnät då, som är gamla och behöver mer kärlek? Jo, 1 000 miljarder spänn behöver vi investera i elnäten till 2045. 1 000 miljarder. Och då är ungefär hälften reinvesteringar, för det elnätet är ganska gammalt. Vi har ett gammalt elnät, måste vara mycket, mycket reinvesteringar. Och så ungefär hälften är nyinvesteringar, det vill säga att anslutningar av nya vindkraftverk och nya industrier, etc. etc. På produktionssidan, vad gäller då? Och nu ska jag rita på blädderblock, klicka ner där bak. Fan, han är dum i huvudet. Men jag har ett S i rockfickan. Så nu kör vi. Vad betyder det här då? Jaha, tänker ni, kolla här. Han har tänkt lite. Nu får ni bestämma sig. Ska ni kolla här eller kolla där? Det måste ni liksom ta ett principbeslut om. Okej, då kör vi. Här är alltså terawattimmarna. Och här är vi 2045 här nere. Då ska vi se här. Då börjar vi idag på en elanvändning idag. Så ligger vi på 140. Är ni med på det? Och den kommer ju gå någonstans till 330 då. Funkar det, eller hur? Både block och... Coolt. Och då har vi elproduktionen. Den ligger på 170 idag då. Och skulle man dra ut den hit bort, hela vägen bort, och så gör man, har vi ett gap här att fylla, så blir det 170. Det vill säga att om vi reinvesterar i all elproduktion som vi har idag, så kommer vi ha ett 170. Ja, precis. 170 blir 170. Nej, det blir 160 här. Så ska det vara. Då har vi 160 terawattimmar ny produktion som vi måste bygga för att kunna klara av det till 2045 för att fylla det här gapet. Lyckas jag förklara det? Ja, men det är ju skitsmarta. Men däremot så är det som så att all den produktionen vi har idag, den kommer, eller en hel del av den kommer att falla för åldersstrecket, alltså nå sin livslängd här på vägen bort till 2045. Och då är det faktiskt så att det, om vi liksom fortsätter, men om vi inte, om vi skulle säga att vi investerar inget mer, då landar vi på 40 terawattimmar. Det är det enda som är kvar. Det är liksom det enda som liksom tekniskt är okej 2045. Så då har man ett gap här hela vägen nerifrån här på 290 terawattimmar. Och det är ju faktiskt så mycket som behöver investeras. Det är klart att vi kommer investera i alla liksom nya vattenproduktion, vattenkraft och så vidare. Men det måste ju ändå till pengarna. Tittar vi på vindkraften till exempel, så är det inte givet att man får de här tillstånden för de här gamla verken och så vidare. Det funkar, eller hur? Med både blädderblock och, vad säger ni? Ja. Så.
Ska jag säga mer? Jo, just det, så här. Energibalansen, ja, men ni kanske ni har hört att, ja, men i norra Sverige, där är det liksom lite överskott. Du ser att man har mer produktion än vad man har användning som det är idag. Och i södra Sverige så ser det ju risigt liksom. Det är faktiskt så att i södra Sverige, de här elområdena som ni säkert har läst om många gånger och pratat om med era partners. Södra Sverige längst ner, det är faktiskt bland det liksom sämsta området i hela Europa. Vad gäller liksom möjligheten jämförelse med produktion och användning då. Och tittar vi på 2045, givet då den här liksom rent hypotetiska bilden att vi inte gör några investeringar, det vill säga visar hur mycket totalt som behöver investeras, då ser ni att det är en helt annan bild. Norra Sverige, allt stål där, behöver ju supermycket el. Så det är helt liksom, man vänder lite upp och ner på Sverige. Ganska spännande, eller hur? Precis, det ser till massa saker. Hur ska det gå till? Vi har tagit fram en rapport med 7 punkter som jag inte ska gå igenom, men kan bara snabbt kan ni ladda hem och läsa sen då. Vi behöver mer av ledarskap och planeringssamordning i samhället. För det här ska ske på 22 år till 2045. Det är en enorm omställning, grunden omställning av Sveriges energisystem. Det här kommer vi inte kunna göra utan ett starkt ledarskap och med en ökad grad av planering. Större än vad vi har idag i vår analys. Tillståndsprocesserna tar alldeles för lång tid. Bygga en sån jättestor elledning kan ju ta 10-15 år. Det är helt galet. Northvolt byggs på några år. Det är klart att vi har en mismatch i tiden. Det håller inte. Vi måste ha mycket mer elnät. Överallt till alla. Elnäten är liksom ryggraden här. Elproduktion, mycket, mycket mer också där. Arbetskraften, kompetensförsörjningen. Samma för er bransch. Samma för industrin. Jätteviktigt. Det kommer att krävas många duktiga människor som jobbar här. Så ni får inte gå i pension. Fjärrvärme, energieffektivisering, flexibilitet och vätgas är också en viktig, viktig punkt här. Fjärrvärme ska vi säga avlasta elsystemet när det är som absolut kallast. Och utan fjärrvärme, då hade vi haft mycket högre elanvändning i Sverige. Och haft svårare att klara av alla klimatmålen. Och sen är det som så att vi vet inte allt som behövs. Vi tror inte, de här första 6 punkterna är jätteviktiga. Men det räcker nog inte. Vi vet ju inte vad som kommer i framtiden. Men det kommer att krävas nya reformer, nya tekniker, nya spännande saker för att det här ska kunna realiseras. Tack. Herregud, jag är helt svett. Jag vet inte om ni också är det. Det känns som att jag har badat i en Roxen full med diesel eller någonting. Fantastiskt. Jag har en massa frågor. Vi kommer komma till dem sen, för det har säkert ni också i publiken. Så efter alla 3 anföranden så kommer vi ta en paneldiskussion där vi välkomnar såklart era frågor från publiken så vi får en bra diskussion. Men välkommen upp på scen då. Nu var det min tur. Ja, nu är det din tur. Trevligt. Ska vi se om vi kan följa det här tempot. Där står jag nog, tror jag. Hej, vad kul att se er. Lina Kinnegren, jag jobbar på Svensk Vindenergi. Vi är bara väldigt kort en branschförening, precis som energiföretagen. Men vi företräder vindkraft. Och det, man kan ju tänka sig att det bara är då de företag som bygger vindkraft, men det är hela kedjan, alla som är intresserade av att bygga vindkraft. Så det är allt ifrån då utvecklare, markägare, de som jobbar kring service, men även stora elanvändare som LKAB och Holmen är medlemmar hos oss. Vi är ett ganska litet kansli också, till skillnad från energiföretagen, men vi är 7 anställda, vi finns här i Stockholm. Nu har ni ju fått en duvning från Per i vad som händer, varför vi behöver elektrifiera. Och det funderar man ju ibland på. Det kommer upp på en del ledarsidor, det kommer upp sådär, jaha, men varför är det så bråttom med allting nu då? Varför behöver vi göra det här? Och det är ju, som Per var inne på, det var väldigt stort. Vi har väldigt mycket fossila bränslen kvar i vårt energisystem som behöver försvinna. Däremot så har vi ett elsystem i Sverige som är det närmaste helt fossilfritt. Men det är i industrin och i transportsektorn som vi har kvar en hel del fossila bränslen att byta ut. Och det här, att det ska gå så fort nu då. För de här analyserna som har gjorts och som du visar på, som myndigheterna visar på, det växer hela tiden. Ja, men vi behöver ännu mer el, ännu snabbare. Och som den här rapporten som du hänvisade till, Per, också, som basindustrin släppte i förrgår, kemin, skogen, gruvorna och stålet visar på att de behöver ännu mer el, ännu tidigare än vad man tidigare trott. Och det beror ju
dels på såklart, vi behöver ställa om, men också på de geopolitiska förhållandena, med att vi behöver göra oss fria från rysk olja och gas. Och då ser man också att dagens centraliserade energisystem behöver ändras i grunden. Vi behöver ha en mer decentraliserad elproduktion för att möta kommande behov. Och då minskar vi sårbarheten i samhället också. Och sen så pratade vi arbetstillfällen och välfärd. För att behålla vår konkurrenskraft i Sverige så behöver man hänga med i den här omställningen som pågår. Det finns liksom ingen framtid för stål som inte är fossilfritt, bara för att exemplifiera med den sektorn. Och om elanvändningen ska fördubblas och hälften av dagens elproduktion faller för åldersstrecket, var ska all el komma ifrån? Det kan öka från 140 till 280, säger en myndighetsgemensam bedömning. Energiföretaget säger 330. Det är olika år, men det ökar också hela tiden. Det beror framförallt på om det är befintlig industri som ställer om och hur mycket ny tillkommande industri vi räknar med. För här tittar vi ju på Sverige som ett land där som är attraktivt att investera i för att tillverka just elektrobränslen, fossilfri gödsel och så vidare. Men där man då, för att vi har tillgång på kostnadseffektiv grön el. Så man kan säga att det är då el med låg kostnad som driver omställningen. Ursäkta för den här. Är det min mitt som sprakar? Ja, jag försöker, så får ni säga till om det blir jobbigt. Eller så bara vaknar ni till när det sprakar lite. Så det behövs mycket el med låg produktionskostnad för att klara av industrins elektrifiering och transportsektorns omställning och hela klimatomställningen. Och den här tabellen behöver ni klara utan till, men det är ett exempel på, som Energiforsk tar fram rapporter regelbundet med olika energiproduktionskostnader. Och här ser vi att just nu är det vindkraften som går att etableras snabbast och har lägst produktionskostnad av de kraftslag som kan byggas ut i stor skala. Och här ser vi också att det finns fler ägg i korgen, och vi ska ha fler ägg i korgen för att inte göra oss just sårbara. Så även om jag står här och säger att vindkraft kan byggas ut snabbast i stor skala, så kommer jag nyansera den bilden, jag lovar. Det här är en jättebra bild att ha, inser jag nu. Så att ni ser, alla siffror är jättebra, och det är kanske inte heller meningen. Men det här är från vår senaste statistik om hur snabbt det går att bygga ut då vindkraften i Sverige just nu. Vi har haft en ganska bra utbyggnadstakt. Vi låg efter i Europa i början av 2010-talet, och nu ligger vi och Finland längst fram i princip i landbaserad vindkraft. Vår statistik baseras på tagna investeringsbeslut, så det här är det som faktiskt kommer att hända. Det är liksom ingen prognos på det sättet att vi inte vet vad som kommer hända, utan det här är sånt som kommer byggas. Och därför har vi också bara fram 2025 på den här bilden. Men som ni ser, så ser jag att ni ser 52 738 megawattimmar i gul produktion. Ganska mycket. Det innebär att vindkraften 2025 kommer att vara i paritet med kärnkraften i kraftslag. Liksom hur stora kraftslagen är i vår elmix. Det som jag vill visa med den här bilden innan min tid har slut helt är också, man kan ju tycka att det är en mismatch. Liksom. Jättemycket mer produktion, inte så mycket mer installerad effekt, inte så många fler vindkraftverk. Och det hänger såklart ihop med att det finns en väldigt snabb teknikutveckling i vindkraften. De vindkraftverk som installeras nu är vid kraftigare turbiner, de är högre, kan fånga jämnare och starkare vindar, och särskilt när vi kommer ut till havs. Det här är bara landbaserad vindkraft. Vi bygger ingen havsbaserad vindkraft i Sverige just nu. Jag återkommer till det. Men nu är turbinerna som installeras på ett medeltal ungefär 67 megawatt. Och det är ju ganska stort. Så de som vi är kanske vana att se nere i Skåne och Halland, de är ganska små om vi jämför med dem som byggs framöver. Och det innebär också att vi får högre kapacitetsfaktor, alltså verkningsgrad av den installerade vindkraft som finns. Så vilket gör att man får mer produktion. Vindkraften är det som kan byggas ut i stor skala snabbt. Det finns fler ägg i korgen, absolut. Vi har också några osäkerheter framåt när det gäller
utbyggnaden av vindkraft. Henrik nämnde EU-regelverk. Det finns ytterligare regelverk som har tillkommit där man vill snabba på utbyggnaden av förnybar energi. Man ser att vätgas är en nyckel i klimatomställningen. Vi ska ställa om med hjälp av utbyggnaden av förnybar energi till väldigt stor del i Europa. Man har höga mål. Och samtidigt så ser vi att vindkraftsinvesteringarna sjönk med 47% förra året i Europa. Trots väldigt, väldigt höga ambitioner och allt snabbare ambitioner som kommer liksom lager på lager på lager i den här EU-lagstiftningen. Men vindkraftsutbyggnaden verkar inte i ett vakuum. Vi drabbas också av inflationen. Men det finns också ganska stora politiska interventioner på energimarknaden som föregås av det här elmarknadsdirektivet som Henrik var inne på. Och som nu vet man inte riktigt kommer de här nödåtgärderna som finns med intäktstak och så vidare permanentas i kommande direktiv eller inte. Och det skapar såklart osäkerheter. I Sverige har vi också haft svårt med beställningar av turbiner. Och vi har ju alla pratat om de här svåra tillståndsprocesserna, men här gäller det också investeringsförutsättningar. Vi har en liten återgång, men det är fortfarande inte, ska vi behålla den här snabba utbyggnaden av vindkraften så behöver vi få fler tillstånd och vi behöver öka de goda investeringsförutsättningarna. Havsbaserad vind, sa jag, vi bygger ingenting i Sverige just nu, men vi har extremt intresse för att bygga havsbaserad vind. Vi har en av Europas bästa lägen att bygga havsbaserad vindkraft. Grunda vatten, långa kuster och förhållandevis få motstående intressen jämfört med övriga Europa där man faktiskt bygger havsbaserad vind. Och här har vi också det stora kommersiella intresset som jag nämnde. Jag ska sätta en siffra på det. Det är ungefär 500 miljarder motsvarande investeringar som ligger på för tillstånd på regeringens bord. Och det är ju privata investeringar som vill komma in i Sverige. Trevligt. Men vi har inga tillstånd. De är väldigt svåra att få just nu. Det är fortsatt osäkert på energimarknaden framåt sammanfattningsvis då, men det finns goda förutsättningar och bra potential i Sverige. Så vi får se hur det kommer matcha framöver. Det finns liksom en framåtriktning här. Jag ber verkligen om ursäkt för den här micken. Jag undrar om jag ska ta... Jag har två bilder kvar, så att den här kommer jag ändå behöva ha sen. Vi kör. Om ni inte störs för mycket. Det nya energisystemet har vi pratat om. I princip alla scenarier framåt som myndigheterna har, oavsett vilken mix vi har så, av elproduktion, så kommer flexibilitet att vara centralt eftersom att vi har en kraftig ökning av variabel kraft i systemet. Men också en ökning av den elanvändningen som tillkommer kommer också vara flexibel. Vi pratade om vätgastillverkning till exempel eller transporter. Elektrifiering av transportsektorn. Och det har varit ganska okänt hur mycket flexibilitet i systemet som vi har att tillgå. Och särskilt då om vi ska dubbla vårt elsystem till 2045. Hur mycket kommer vattenkraften klara av att reglera det här? PowerCircle gjorde en studie i slutet på förra året när man kartlade liksom potentialen för flexibilitet. Vad har vi för resurser i samhället att tillgå? Jag ser att det är jättesmå liten text här, men där har vi de olika källorna och här är vad man kan hjälpa till med i elsystemet. Mest grönt har vi ju på vattenkraften och det är ju en jättefantastisk källa till reglerbarhet vi har i vattenkraften på alla skalor. Så flexibilitet är i olika skalor såklart. Snabb reglering eller långsam, om det är längre underskott eller längre överskott i systemet. Men dubbla elsystemet, oavsett produktionsmix, så kommer inte den vattenkraft vi har att räcka till. Vi måste få in även andra flexibla resurser. Resurser som vi redan har i systemet, men som vi kommer behöva optimera med regulatoriska förutsättningar för att kunna använda oss av de här resurserna. Och det som egentligen är viktigt här, det är att visa på att vi går in i en era i ett helt nytt elsystem. Det är ett nytt modernt elsystem som vi måste förbereda för de nya förutsättningarna vi har. Och det måste ske väldigt snabbt om vi ska klara av den här energiomställningen. Och vi, som en avslutning bara, så ska jag lämna över till Emily, för jag inser att jag drar över. Man pratar väldigt mycket om planerbar kraft och baskraft. Det är jättebra.
Vi vill att man ska börja prata om ett planerbart elsystem istället. För då har vi också möjlighet att ta tillvara alla goda krafter som vi har i vårt elsystem. Tack så mycket. Tack så mycket, Lina. Superintressant. Det händer en hel del på vindkraftsfronten och vi har ju dagligen de här tillståndsprocesserna för den havsbaserade vindkraften. Och vi ser fram emot att de snabbas på. Det tror jag vi alla gör. Det gör vi. Kommer igång. Men vi pratar också om att det är ett nytt system och i det så finns en byggd miljö som på något sätt måste anpassa sig och vara en del av det här nya systemet. Och det tror jag att Emily kommer att lyfta fram och prata lite om. Varsågod. Tack. Nu kommer vi byta lite perspektiv. Och det hänger lite ihop med att vi hör det här väldigt mycket saker som ska ske. Det är väldigt mycket ny teknik, det är väldigt mycket nya delar. Men vi har också en del att vi ska planera vårt samhälle. Och alla de här processerna tar väldigt lång tid. Så det här behöver vi göra på något vis i samklang. Så en första del är ju, jag kommer som sagt från planerarsidan och det var väldigt mycket ny information för mig. Och jag tänker att det här är väldigt bra tillfälle också och framförallt om man ser det i liksom min kontext, att sprida kunskap. För vi som sitter och planerar behöver förstå det som ni säger. Hur kan vi ta in det i vår planering? Hur kan vi sprida den? Hur kan vi förstå varandra? Hur kan vi förstå teknikutvecklingen och hur kan vi hantera det i planeringen? Det tror jag kommer vara oerhört viktigt i framtiden. För jag tycker mycket handlar om att vi behöver stötta varandra. Vi behöver se liksom varandras olika kunskaper och kunna förmedla det på ett bra sätt. Jag var på ett event igår där det handlade om återbruk och cirkulär planering. Och där var lite allas liksom budskap. Vi behöver stötta varandra. Vi behöver göra det här tillsammans. Vi kan inte göra det själva. Och det tycker jag är väldigt viktigt att lyfta upp. För det behövs en hel del ny innovation, även liksom på bostadssidan. Och om ni ser min rubrik här, det vi planerar nu byggs om tidigast 5 år. Och det är verkligen så. Och då är det en snabb process. Och det behöver vi ta höjd i. Vad är det för byggnader vi ska uppföra? Vad är det för liksom detaljplaner som ska fram? Hur kan vi skapa en flexibilitet för innovationerna som kommer? Vad är det för byggnader? Vad ska vi ta för ansvar? Och där behöver vi mer liksom hjälp från alla olika kompetenser. Och en viktig del liksom i den här omställningen som egentligen inte bara handlar om energi, det är ju mycket liksom arkitekternas roll. De behöver få en annan kunskapsbas. Vi behöver bättre på att mixa våra kunskaper för att de ska få in det när de ritar byggnaderna. Hur kan vi kombinera de tekniska lösningarna i vår arkitektur så att det inte bara blir liksom ett add-on? Utan vad är det som ska vara styrande? Vi ser att vi behöver en stor och snabb omställning. Då kanske det här ska få vara en styrande faktor i planeringen och att det ska vara en del i gestaltningen. För det är ju som sagt, samtidigt som vi ska ha en omställning, samtidigt så bygger vi ett samhälle som ska vara i 100 år. Ett samhälle som vi vill vara i. Och det är väldigt viktigt att allt det här hänger ihop. För det är på något vis liksom vår vardag som vi bygger. Och förra året så var vi med i H22, en stadsutvecklingsmässa från Skanska. Där vi presenterade då vårt projekt Ljusekulla. En klimatpositiv stadsdel. Och detta är ett fiktivt projekt. Platsen här är Helsingborg i Skåne. Som är en av de delarna just nu. Som är liksom elområde 4. Så att alla har lärt sig att i Skåne, som jag bor i Malmö, att ja, vi har fått mycket elstöd i den delen av Sverige. Och en viktig del i det här projektet, det var just energisystemet. Och hur kan vi skapa ett energisystem som är liksom nytänkande, som är liksom cirkulärt, men också som har ekonomisk lönsamhet. Och som ni ser här så är det väldigt många olika delar som är i den här stadsdelen. Och det som var intressant just i det här projektet och hur vi jobbade med utformningen, det var just att just energisystemet, men också hur vi jobbade med liksom klimatneutralitet, var styrande i utformningen av strukturen.
Vi hade bland annat ett takmöte där vi då fick från energigruppen, vi måste maximera mer med solceller på taken. Och hur kan vi då integrera det i planeringen? Så då började vi helt enkelt vrida och vända på husen och vrida och vända på taken. Och utifrån det här så blev det liksom den här strukturen. Och jag tycker det är ändå liksom, det ger en fin, liksom en fin stadsdel som tillför någonting samtidigt som man har en hög produktion av just solceller där i området. Men sen är det också att många av de här funktionerna kräver ytor. Kommer vi ha alla de här ytorna i, liksom, när vi bygger? Kanske inte. Det är också vissa delar kring riskavstånd som också behöver liksom tas i beaktning. Vad kan vi kombinera? Hur tätt kan vi bygga med liksom vissa tekniska lösningar? Så det är lite så här, är detta framtiden? Det kanske är en av delarna. Men vi behöver också hitta andra sätt. Men jag tycker vi har pratat mycket också om vad vi bygger, vad som ska hända. Industrin ska utvecklas, men vi har ju också det här. Vi har ju också både liksom på industrin men också liksom kontor men också liksom bostäderna. 4,8 miljoner bostäder finns ungefär i Sverige. Och många av de bostäderna som är liksom i de målåren som ni pratar om, de finns redan idag. Och hur kan vi då få de här delarna att då dels få mer energieffektiva byggnader men också hur vi kan liksom hjälpa och stötta den här sektorn att få en annan typ av elmix in i deras liksom bostäder. För det är här vi kommer på mer individnivå. Det här det blir vi som personer. Att det är vårt hus som vi äger. Vi får ta det ansvaret och också liksom söka den kunskapen. Och där tror jag också lite som din första punkt kring ledarskap. Det behöver bli tydligare, behöver finnas mer incitament för att liksom få en till en förändring på det här. Och det här tror jag är liksom väldigt viktigt i liksom framtiden. Eller ja, inte i framtiden, idag kan man väl säga. För det är också att här finns också en möjlighet att frigöra. Om vi ser till att transportsektorn och industrin behöver mycket mer, då behöver vi frigöra från det här. Och här finns liksom möjligheter att kunna göra det. Men det kräver ju också investeringar. Och här blir det ju också våra egna investeringar. Inte liksom något företags. Och där behöver vi också hitta nya liksom finansiella metoder. Det finns absolut stöd du kan få. Men vi behöver förbättra. Vi behöver också öka kunskapen. För just att när det börjar på individnivå, då blir det också svårt. Det var lite det jag tänkte säga. Tack så mycket, Emily. Och välkomna tillbaka upp igen på scen, samtliga. Då kommer vi öppna upp för frågor. Och jag tror Erik kommer ner, kommer ha en mick och kan springa runt och hjälpa till så ni kan, vi kan få med era frågor. Superspännande och intressant. Någonting som jag fastnade för längs med här, det var ekonomisk lönsamhet och hållbarhet. Det nämndes att vi investerade inte i vindkraft när det blev hög inflation. Emily pratade om också att det måste vara ekonomiskt, det måste fungera. Hur ska den liksom, ekonomiska hållbarheten gå hand i hand med klimatomställning? Jag tänker ekonomi går i cykler, klimatomställningen går inte i cykler, i alla fall kan inte gå i cykler. Hur ser ni på den ekonomiska hållbarheten i klimatomställningen? Alltså det, tittar vi på elnäten och elproduktionen så är det olika logik där. Elnäten styrs av en reglering. Så där liksom är det en reglermyndighet som ger de förutsättningarna som krävs för att göra de här typen av investeringar. Och det hoppas vi att det ska lösa sig. Det ser lite mörkt ut just nu, men det hoppas vi att det ska lösa sig. Den andra är ju produktionen. Och då är det ju, har vi en elmarknad idag som... ja, men som man får liksom, som investerare får man liksom tro någonting om den. Vad ser vi liksom i framtiden? Precis som när man liksom bygger ett kontor eller en bostad eller vad som helst. Ja, men hur ser marknaden ut här när vi är klara med den här? Kommer vi kunna sälja vår produkt då? Och det är den som är så skakig just nu, den här elmarknaden. EU går in och säger att vi ska kanske göra om den här lite i grunden. Ja.
det tar tid att bygga helt produktion med tillståndsprocesserna. Så gör vi, liksom, tar jag mina pengar nu i något projekt så kan det realiseras kanske i värsta fall 10-15 år. Hur ser marknaden ut då? Så det finns en stor, stor risk. Det är klart att ni har ju en jättestor risk när ni bygger också. Kommer det vara lågkonjunktur om 5 år när ni är klara med det här projektet och vad det nu kan tänkas vara? Men den risken är ju, alltså, ni har inte den här gigantiska politiska risken som finns i elproduktionen. Det är det som gör det lite lurigt. Och sen tittar vi på, det kräver ju också den här stora efterfrågehöjningen för att mycket ny produktion ska bli lönsam. Och då kommer den att realiseras. Kommer industrin att gå vidare med sina planer och så vidare? Så det där är ju, det är lite hönan och ägget. Det är lurigt, alltså, det är genuint svårt, ska jag säga. Du får gärna komplettera. Nej, men jättebra. Det är precis det. Och samtidigt som vi vet att all tillkommande elproduktion sänker, pressar elpriset, så vet vi också att det finns osäkerhet på marknaden i och med att olika marknader både inom EU och utanför EU stimulerar på olika sätt som vi inte vet hur det påverkar marknaden. Så jag tror det här med långsiktiga spelregler hör man ju på de flesta områden. Vi behöver långsiktiga spelregler för att kunna vara trygga i våra investeringar. Det där tror jag kommer, liksom, det kommer man trycka ännu mer på. Det är liksom det sättet som vi kan hålla långsiktiga politiska spelregler i det som skapar bättre investeringsförutsättningar. För då kan man lita på vad kommer gälla när jag får, om den här anläggningen är i drift i 30-40 år. Tittar vi på de här siffrorna som du visade kring, liksom, hur mycket vad kostar det att bygga de här olika sakerna, så var det ingen av dem som man skulle kunna få lönsamhet i för om det var 2-3 år sedan. Då var priserna så låga. Det var liksom, det gick inte. Och nu är de jättehöga, så kan man få lönsamhet. Men så, vad blir det om ytterligare 3 år? Så där är ju, det är lurigt. Hade ni vågat gå in med era pensionspengar och investera i någon tung produktion? Känns läskigt, va? Har vi varit bortskämda med låga energipriser i Sverige som vi har haft historiskt? Eller finns det möjlighet att komma tillbaka till dem? Eller ser vi det nya normala med de Europapriserna vi har sett den sista tiden? Ja, men jag skulle vilja säga att det är jättesvårt att sia om elpriserna framåt. Förra året hade vi Europas lägsta elpriser. För även om vi hade så pass höga, och sen har vi de här olika skillnaderna i elområden också. Men det beror ju nog också väldigt mycket på hur vi kommer matcha produktion och användning framöver. Jag vet inte vad... Nej, alltså, för industrin så är det ju kanske inte priset som spelar inte superstor roll, utan det är att de har en konkurrenskraftig kostnad gentemot deras konkurrenter på deras relevanta marknader. Det är det som kommer att vara viktigt för dem. Det är väl klart att, ja, ska Europa göra den här gigantiska omställningen, som vi har ju ett fossilfritt energi eller elsystem i Sverige idag, men om Europa gör det så kommer ju vi få en prissmitta i Sverige också. Men om vi spelar våra kort rätt så kommer vi ändå kunna ha ett lägre pris än vad man har i andra konkurrentländer, så att vi har en god konkurrenskraft i Sverige, och det måste vi verkligen säkerställa att vi klarar av. Det är ju vad vi har liksom byggt vår konkurrenskraft på hittills, låga energipriser. Så att det finns en poäng att bibehålla det. En kort fråga till Emily. Du visar ett exempel på en utbyggnad i H22-mässan, där, en fiktiv sådan. Efterfrågan på den här typen av väldigt energieffektiva stadsdelar bostäder, är det det som driver på? Ser vi att det finns ett intresse från marknaden att det är effektiviteten, det är den mindre energikonsumtion som är det som efterfrågas? Ja, men just nu ser vi ju det. Och alla vill ha en lägre elräkning som privatperson. Det har ju hjälpt till liksom hela den här omställningen. Och allt fler kommuner går ju också in och liksom sätter mål om att vi ska bli klimatneutrala. Men nu, än så länge tycker jag det har varit mycket snack och lite verkstad. Och det behöver liksom, det här behöver verkligen realiseras. Så att efterfrågan finns, men vi är inte där än att det har blivit den här typen av områden. Bra. Jag tror att det är någon i publiken. Hans har en fråga. Ja. Jag tänkte bara introducera. Jag tänkte Hans Wallström, CDN på Skanska. Det gällde vindkraft. Jag var lite nyfiken där, för att man såg att det finns en ambition att det ska byggas mer vindkraft. Men det finns en del hinder idag, bland annat kommunernas vetorätt. Vad ser du? Vad är det som skulle krävas, så att säga, för att vi skulle kunna få mer vindkraft? Vad är liksom det största motståndet? Ja, det är lite olika på till land och till havs. För på land har vi, som du säger, det kommunala vetot. Det måste helt enkelt vara mer attraktivt för kommuner att vara med och bidra till elektrifieringen, oavsett kraftslag, tror jag. Och elledningar dessutom.
Så att det, men det är vindkraften som har vetot. Och nu pågår det. Det ska presenteras en utredning från regeringen i den 27 april som kallas incitamentsutredningen, där man ska titta på hur man kan öka incitamenten från för kommuner att säga ja till vindkraft. Och där tror jag det, den ekonomiska, de ekonomiska incitamenten är en bit, men vi måste också titta på samhällskontraktet. Liksom, vad finns det för what's in it for me som kommun att vara med och bidra till elektrifieringen på olika sätt. Man kanske inte direkt ser kopplingen till konkurrenskraftiga jobb som vi pratar om här, eller lägre elpriser, utan man ser bara, det är massa problem för oss här. Och varför ska vi bygga vindkraft här som någon annan får vinning av? Så att man måste, vi måste liksom hitta ett sätt att vi tillsammans i samhället skapar en acceptans för elektrifieringen, kombinerat såklart med att man, det är helt rimligt att bygger man vindkraft i kommuner så ska man ju ha något för det, absolut. Sen får man väl bara se vad den här utredningen kommer fram till. Blir det alldeles för dyrt för enskilda vindkraftsprojektörer, ja, men då sticker produktionskostnaden upp. Och då försvårar man. Så att det finns ju, det är en balans där. Jag tror att man behöver ha en kombination av flera åtgärder. Jag kan ta en fråga till på en gång om det är okej. Det som också man ser på åtminstone regeringsnivå är ju att det här med kärnkraft har blivit väldigt mycket man pratar om igen. Hur ser ni på det? För det, tidigare har varit, när man har stängt ett mycket kärnkraftverk, nu verkar det ju att man vill egentligen starta ny kärnkraft. Vi såg att det var ett ganska högt pris för det. Men hur ser ni på att man ska bygga ut kärnkraft? Den passar jag till dig. Ja, men det är inte, till början så är det inte politiker som bygger kärnkraftverket, utan det är företag som gör det. Men det är positivt att de har aviserat, ja, men det vore ju, vi vill göra lagändringar så att man kan bygga kärnkraft på fler platser och även fler såna här reaktorer. För den trenden är att de ska bli mindre och mindre såna här, liksom serietillverkade. Precis som jag antar ni också har liksom olika koncept för serietillverkning och saker, så att man slipper bygga ett nytt hus varje gång. Utan man tar samma koncept och så liksom, har man en fabrik så rullar man ut dem. Det är det som jag framtiden kallar för SMR, småmodulära reaktorer. Det är ju positivt, men samtidigt måste man ju pressa de här priserna. Alltså, de projekten vi har sett nu i Finland och England, där har ju både priser och tider stuckit. Nu är det upp till bevis för den marknaden att visa att de kommer kunna leverera de här till ett liksom konkurrenskraftigt pris. Ja, men annars kommer det inte bli någonting. Men det är viktigt att man öppnar alla dörrar för att allt kommer behövas och mycket mer av allt kommer behövas i framtiden. Och ja, så får vi se vad det blir för någonting, vad marknaden kommer att kunna realisera. Jag vill bara tillägga där, det är absolut som du säger att det kommer behöva bli lönsamt. Det kommer också behöva finnas acceptans för alla fossilfria kraftslag på motsvarande sätt som vi ser liksom acceptansfrågan för vindkraften. Vi ser solkraften nu, när man börjar bygga ut storskalig solkraft, då kommer det andra tillståndsproblem för solkraften också som man liksom inte har. Man ser inte det när det ligger långt fram. När det är på, ja, men vi vill ha något annat. Vi vill ha två hål i väggen. Vi vill inte se det. Men vi kanske måste vänja oss till att vi behöver se SMR, sol och vind eller fusion i framtiden. Men det vet vi ingenting om än. Så att bygga till låga kostnader där vi kan bygga nu. Sen kommer vi också behöva vara ödmjuka om att energisystemet kommer förändras ytterligare framöver. Alltså det kommer ju dyka upp saker som vi inte vet vad det är för någonting i framtiden. Ja. Som kan underlätta det här på något sätt. Det får vi verkligen både tro och hoppas på. Mm. Där tänker jag, kommunerna är en jätteviktig del att ha med det här, för det är ju på något vis, det är ju deras kommuner vi bygger i. Och som gamla detaljplanerare så känner jag bara att göra ett kärnkraftverk. Liksom alla de riskerna utreder så det inte tar liksom 20 år för att liksom få en antagen detaljplan. Det behöver ju också hänga med samtidigt. Men det visar ju också på att den här samverkan som vi pratar om, det här ska vi göra tillsammans. Annars kommer det inte gå. Med ett tydligt politiskt ledarskap som liksom visar att ja, men det här ska vi klara av. Vi måste fixa det. Sen får man ju, måste man såklart hantera de olika målkonflikterna som finns. Typ vindkraften, elledningar, även om det blir såna SMR. Och ha en tydlig, liksom, ja, men okej, det här ska vi göra. Det är bra för Sverige att verkligen peka ut den riktningen. För det har svajat lite grann från det politiska hållet på sistone. Jätteintressant att peka riktning. Jag tänker, nu har vi inne och pratade vindkraft, kärnkraft. Och det har ju blivit liksom lite olika läger i Sverige. Och det finns också olika lägen gällande till exempel fjärrvärmen. Många tänker att det ska vara grönt, men då är det el vi ska ha. Allt ska vara värmepumpar, det ska vara liksom komplext och tekniskt.
Men du nämner ju fjärrvärme som en möjliggörare för den här gröna omställningen samtidigt. Absolut. Nej, men alltså, annars, de här 330 här som jag har, fimpar vi fjärrvärmen, då kommer inte det här pappret räcka till för att klara av det här. Det blir jättemycket mer elanvändning då. Och dessutom, förutom att själva elanvändningen på årsbasis blir större, så blir den här effekten, alltså den effektbehovet de här kallaste dagarna, det är ju det som kommer att öka rejält mycket. Och med, eftersom alla ska värma med el om man inte har fjärrvärme. Och då kommer det bli otroligt svårt att kunna klara av den här effektbalansen i Sverige. Då kommer vi behöva sån här roterande bortkoppling, som det heter, det vill säga att planerade strömbrott för att vi inte klarar av elförsörjningen. Därför är fjärrvärmen helt väsentlig för att vi ska kunna klara av det här. Och där ligger vi mycket bättre till än många andra länder i Europa. Titta på Tyskland som värmer upp med gas. Mm. Som måste göra någonting annat. Ja, men de har ju mycket värmepumpar, liksom, kanske försöka med lite fjärrvärme också. Men det kommer ju öka elbehovet kraftigt, som gör att de får ännu svårare att klara av sina klimatmål. Då. Bra, vi har en fråga till uppe i publiken. God morgon, tack för jättespännande dragningar. Jakob Birklund heter jag, Skanska. Ja, men lite om jag ska sammanfatta debatten, så känns det som att effektbehovet är här och nu, med långa tillståndsprocesser gör att det tar tid att bygga elnät och ny produktion och så vidare. Jag undrar hur kanske främst energiföretagen ställer sig till storskalig energilager med batterier. Du nämnde rolling blackouts eller bortkopplingar. Det händer mycket i Kalifornien, där har det vuxit ruskigt mycket. Det finns i Storbritannien, i Frankrike som är kärnkraftsland och så vidare. Och ja, skulle det kunna vara någonting för Sverige att undersöka närmare? Just, ni nämnde också flexibilitetsproblematiken ganska ofta. Och ja, bara nyfiken på din, eller er take på det. Ja, men det är jättebra. Allt som kan hjälpa el- och energisystemet är ju superbra. Sen storskaligt, ja, det kommer ju vara stora batterier, men det kommer ju inte räcka. Alltså, det kommer krävas bizarra mängder för att kunna klara av liksom den här typ kalla vinterveckan när det inte blåser. Det fixar ju inte batterierna. Så mycket kommer det inte finnas. Liksom. Man kommer inte ha den uthålligheten att de kommer kunna leverera flera dygn i sträck. Då. Men definitivt lokalt i näten för att hjälpa till. Liksom man har vi till exempel vid vattenkraft eller vindkraftparker för att stötta upp och sådana saker. Det är ju superbra teknik, absolut. Men det kommer ju liksom inte klara av den här liksom uthålligheten. Det är det som kommer att vara det luriga i framtiden. Det är de här 4, 5, 6, 7 dagarna när det är kallt och inte blåser. Det är det luriga liksom. Och de inträffar så pass sällan så att det är svårt att få investerings lönsamhet i de här stora lagren. Så där är det ju återigen att titta på flexibla lösningar. Man kanske kan styrbarheten i bostadsbeståndet i värmen till exempel. Vi har nya häftiga lösningar i pumpkraft i nedlagda gruvor till exempel. Redan nu projekterar de allra flesta med någon form av lager, batteri eller så, men det är oftast ganska korta tider. Ja, men bostadsbeståndet kommer ju definitivt att kunna hjälpa till. Mm. Sen tittar vi på flerbostadshus som är fjärrvärmeuppvärmda. Där har man väldigt, väldigt lite möjlighet. För där liksom, hissarna ska gå, pumparna ska gå, fläktarna ska gå. Där kan man inte göra så mycket. Det är eluppvärmning, det är där man kan göra någonting. Men där handlar det om en flexibilitet på ett par timmar kanske. Mm. Det är det, för att liksom, du måste ju hämta tillbaka det. Det får inte bli för kallt. Elbilarna, samma sak där. Det är också man kan skjuta liksom till natten kanske. Men det är den här fledningsaspekten som är lurigt. Och då, där kommer ju vätgasen in. Ni hade tittat på det här. Men okej, vätgas, om man producerar vätgas till industrin, då kan man ju lagra det. Kanske kan ta den där bilden. Men det bryr ju också på vad kostar det lagret och vad kostar extra investeringen i de här elektrolysörerna som gör vätgasen. Kontra hur mycket kan man få, så att säga, hur mycket man kan tjäna på att vara flexibel då. Så det där är ju ett business case som respektive industri som har vätgasproduktion och vätgasanvändning behöver göra då. Och det är där man börjar prata om det här med systemintegrering, att koppla ihop elenergisystem med det övriga samhället, där vi får in, du kan öka verkningsgraden på elektrolysörerna genom att använda fjärrvärme till exempel. Du får restvärme från elektrolysörer, vätgasen. Du kanske inte gör el av vätgas. Du kanske inte tillverkar vätgas för att göra elen, men du kanske har restström av vätgas som du kan använda till det utifall att. Så att du har multipla användningar och bygger in systemintegrering i den här typen av komplex som du också pratade om, när man har ett helhetstänk för ett område. Ja, men sen måste vi också fortsätta, jag vill slå ett slag för energieffektivisering, den här framgångsrika energieffektiviseringen, kanske till viss del påtvingande som har varit som en konsekvens av de här höga elpriserna. Jag menar, att jag har med badkaret där, det är inte en slump. De får inte bada ungarna hemma, för det kostar för mycket. Sen undrar de var fan det är någonstans, kan jag inte riktigt svara på, ta med det på jobbet, liksom. Undrar de att jag badar där, men
Så det gäller att vi håller i det här. Jag tror att en stor del av den här effektiviseringen, den minskade elanvändningen, det är ju rena liksom besparing eller ransonering, att man kan duscha mindre och kalla det. Det är ju liksom inte riktig effektivisering. Vi måste se mer riktig effektivisering som blir hållbar över tid också. Där kan ju ni på Skanska definitivt bidra. Mm. Och sen kan man ju undra, liksom, hur ska, när vi pratar om energieffektivisering och samtidigt säger att vi ska öka elanvändningen dubbelt så mycket. Ja, men det är på lite olika sätt. Det handlar väl om en sån klassisk hushållning också. Flytta elanvändningen dit det är smart att använda elen så att vi hushållar med den elen vi har och samtidigt så ser vi ett ökat behov på andra ställen. Så att vi inte bygger in oss i ytterligare ett icke-hållbart system för framtiden. Har vi någon mer fråga uppifrån publiken? Annars har jag en. Någon som har någon? Nej. Jag tänker på den byggda miljön. Du nämnde det, Emilie. Jättemycket det finns i våra 4, någonting miljoner bostäder idag. Mm. De är ju byggda för det gamla energisystemet för centraliserad produktion och mer liksom, förutsägbar konsumtion av energi. Hur kan den byggda miljön bidra i den här omställningen? Är det någon som har någon... Ja, men alltså, batterier i källaren kombinerat med solceller. Klockrent liksom, exempel på, man, på en befintlig byggnad, gammal kåk, miljonprogram som har fjärrvärme. Ändå kan bidra trots att man har fjärrvärme. Då. Det är som ett exempel. Men det gäller ju att få en lönsamhet i det såklart. Då. Jag vill också få en vilja. För det är ju också fastighetsägare som ska vilja göra det. Och då är ju lönsamheten en oerhört viktig del. Att man kan få liksom en lönsamhet i den investeringen man gör. För det är ju också en stor kostnad. För det kan ju också handla om att, men just att energieffektivisera hela byggnaden. Att byta ut fönster, att isolera. Har ju också stor effekt. Absolut. Gör man ju sådana typer av byggnadstekniska åtgärder som minskar effekttopparna, framförallt på elvärda byggnader, så hjälper det elsystemet jättemycket. För det är, liksom, då minskar man här toppen de här kalla dagarna och det är den som man var väldigt orolig för här i vinter. Bra. Om man ska sammanfatta lite då, om man det som var sagt sist här, att alla kan vi bidra på ett annat sätt, även som individ, alla vi som är här inne. Vi kan spara, vi kan effektivisera. Men det handlar om kanske två saker. Ett, att hitta ekonomisk lönsamhet, affärsmodeller, för att det ska bli lönsamt att göra rätt. Och där vet jag att det jobbas på med en hel del direktiv och annat som kommer från myndigheter. Men det som ni också varit inne på och touchat idag är att det krävs tydligt ledarskap. Och det krävs att sätta en riktning som man också vågar ta de här investeringarna. Att man vågar investera i hållbar energiproduktion och hållbara elnät och strukturer för framtiden. Det är det som kommer krävas för att vi ska lyckas i den här gröna omställningen. För vi har en massa pilar här som visar på ett gap mellan den elproduktion och energiproduktion vi har och den som vi ska ha 2045. Så saker och ting måste hända. Det kommer krävas investeringar från näringsliv och företag. Det kommer krävas beslut från politiker. Men vi alla också som individer kan faktiskt bidra genom effektivisering och att vi tillsammans hittar lönsamma affärsmodeller för att kunna ta oss igenom den här. Ja, så krävs det också en ökad både beställarkompetens, från man tittar på fastighetssektorn, beställarkompetens men också kompetens hos ägarna att liksom förstå att det här behövs och se också att kunna leverera rätt lösningar. Den ska vi inte glömma bort. Bra, då lägger vi till kunskap. Det är dagens sista ord. Ledarskap, ekonomisk lönsamhet och kunskap. Det är det vi tar med oss från idag. Så tackar jag talarna för ert engagemang och fantastiska presentationer. Tack så mycket. En applåd. Tack. Och då har jag med en liten gåva till er här. Ska vi se. Nämen. Till var och en. Tack. Är det bensin? Det är ett badkar här. Tack så mycket. Vad fint. Mm. Tack. Så, och tack publiken. Stort tack för att ni kom idag.